Är du farfar, jag älskar bilen och nu ska jag visa lite funktioner. Du får förklara. Ja, här är lite tåg så jag kan sätta bilen om man inte vill att den ska åka av eller om det är något när ett styp. Och här är ett litet lås som vi kan dra ut det först. Ja. Sen ska vi se några andra grejer. Ta lite tid. Hur lång tid har de tagit att bygga? Vi gjorde inte igår, idag och i förrgår. Så 2 dagar. Det skulle ta 3 timmar i rad, ungefär. Det var ganska jobbigt. Hejdå!